Hur ser ut en vanlig dag på jobbet? De som jobbar ute med kontroll, om de börjar på morgonen så börjar de klockan 6. Det är jättetidigt. Och sen åker de ut till olika kontrollplatser där de ska kontrollera bilar, lastbilar eller flygplan eller post. Det är lite olika vad man har för uppdrag för dagen. Och sen jobbar man fram till klockan 4 på eftermiddagen.